Välkommen Kristina Friborg från Utbildningsradion. Tack så mycket. Så Jag... himla roligt att jag har fått bli inbjuden och vara med er. Du ska berätta för oss om ett spännande material som ni har, som vi tror att museer och arkiv och andra kulturarvsaktörer kanske har nytta av. Så att jag lämnar ordet till dig. Varsågod. Ja, men precis. Vi på UR, Utbildningsradion, vi gör ju tv-radio från förskola till högskola egentligen. Men idag kommer jag mest prata om det materialet vi har för mellanstadiet och gymnasiet i historia. Eftersom det är det som har att göra med den här nya stora SVT-satsningen Historien om Sverige. Jag tänkte börja med att visa några PowerPoint-bilder. Sen kommer jag hoppa ur och gå in på webben för att kunna visa lite klipp på sånt som ännu inte är publicerat. Ni kommer få så här förhandsvisningar som ingen annan har fått se för att jag har tjatat på producenterna att våga släppa saker till tjuvkik och så. Så därför måste jag hoppa lite fram och tillbaka. Jag hoppas ni har överseende med det. Men då ska jag börja med att visa en PowerPoint. Och självklart så kommer jag mest prata tv, men vi gör ju också radio, så jag kommer också tipsa om några radioprogram på slutet så att ni vet det. Och allting börjar ju då med att vi frågar oss, eller bara berätta kort för er som inte vet, och vad är UR och vad gör UR? Och vi är ju då, det tror jag de flesta har koll på, men bara för säkerhets skull, en liten repetition. Vi är ett av tre public service-bolag. Och vi är pyttesmå jämfört med de andra. Vi brukar räkna med att vi får ungefär 4% av public service-anslagen går till UR. Men för de pengarna gör vi otroligt mycket, tycker vi, som vi är väldigt stolta över. Och vad vi ska göra, det står i vårt sändningstillstånd, det är att vi ska bredda, stötta och komplettera andras utbildningsinsatser. Det vill säga, vi ska inte göra läromedel. Och vi ska inte göra bara rena kanske faktafilmer, utan vi ska göra liksom det som man kan använda tillsammans med annat i ett klassrum eller ett museum eller i en förening eller vad det nu kan vara. Så att det jobbar vi mycket med. Och historien om Sverige har ni ju koll på. Premiär var det igår, stenåldern. Var det då? Hur många av er har sett det? Men jag behöver inte säga det nu, men jag tror att många av er har sett det. Och det här kommer ju då släppas ett avsnitt i veckan och varje avsnitt är 1 timme. De här är ju helt fantastiska, SVTs stora, stora satsning. Vad vi vet dock, det är att det är väldigt svårt att hinna visa ett 60 minuters program på en lektion eller på ett skolbesök eller vad det kan vara. Man behöver hitta kortare format för att det ska funka för elever. Och eftersom vi har samarbetat här med våra vänner på SVT så har vi gjort varianter av historien om Sverige. Det kommer bli 3 stycken totalt. Eller egentligen 4. 2 för mellanstadiet och 2 för högstadiet. Och det är de jag ska berätta lite om nu. Den första, den heter Hur vet vi det? Det är mellanstadiet. Den plockar upp de avsnitt i historien om Sverige som handlar om Vasatiden fram till 1800-talet ungefär. Så det är alltså det, man utgår ifrån det som står i kursplanen för mellanstadiet. Och liksom använder just de avsnitten i den här stora serien och gör en grej av. Och vad de här fokuserar på, det är att ha fokus på historiska källor och källkritik. Och då, vad det går ut på, det är att det är några barn som sitter och tittar på serien Historien om Sverige. Och så ställer de sig frågan, men hur vet vi det här då? Och så får de prata med experter som berättar för dem att jo, vi har använt de här historiska källorna och det här vet vi därför att det här är vi inte riktigt säkra på eftersom och så vidare. Och det här är ju
förstås, eftersom det är sånt otroligt fokus på just historiebruk, historisk skrivning och historiska källor i läroplanen och kursplanen för historia, som ni ju säkert vet. Och nu tänkte jag visa då ett litet förhandsklipp till detta. Så då måste jag sluta dela här och så ska jag gå in på nätet och dela. Hur vet vi? Det vi vet. I den här serien kollar vi vad som är sant om Sveriges historia genom att granska källor. Bort ska vi med dammsugare. Ja. Jag skulle nog valt att snagga mig på sidorna. Mitt förkort, för det är fult. Vet du vad perms är? Permanenta. Mm. Ja, jag skulle ha gjort det. Sen skulle jag ha rockat av vid sidorna. Jag kanske ska göra det efter sommaren också. Vilken är din värsta förkyra? Jag tror det skulle vara typ tuppkam eller någonting. Det är jättefult. Gustav Vasa då? Helt rätt. Gustav Vasa. Åh, herregud. På tal om Gustav Vasa. Tror du på det här? Kolla, det här är en bödel. Innan Gustav Vasa skulle bli kung skulle han ju åkt hit till Gamla stan i Stockholm för en fest. Men han var misstänksam mot festen. I Stockholm fanns en bödel som hette Karl Döde, som mitt på festen avrättade alla som var där. Döde liksom, vem heter det efternamn? Hur vet vi? Det vi vet. Det här är Joakim Kjerp. En historiker som vet något om det som Daniel sa. Här rann blodet av de här stackarna som blev avrättade. Ja. Den där som vi står på. Ja, den är inte så gammal faktiskt. Det är den. Det här är inte heller riktigt så gammal. Men platsen såg nästan ut så här, ska man säga. Vad är det här för något? Det föreställer hur här blodbadet i Stockholm 1520 gick till. Här? Ja, det är olika bilder här. Det är som serierutor. Först sitter de och har trevlig kröningsmiddag här med Christian, sitter i högsäte vid bordet. Sen planerar Christian tillsammans med biskop Trolle då. Christian, den där. Det är han som sitter ner där. Men var det inte så att egentligen skulle Gustav kanske dött där? Så var det faktiskt, för att hans pappa däremot var bjuden och blev avrättad. Och... Ja, jag stoppar där. Men visst blir ni nyfikna? Så att då ska jag visa den här igen. Så att den här handlar alltså om historiebruk och historiekällor. Ni hoppas att ni förstod själva tanken med den helt enkelt. Och ni såg också hur fint man har bäddat in bilderna från historien om Sverige i den här. Så att det blir liksom en ny ram som fokuserar på kunskap för mellanstadiet då, kring det här. Och precis samma tanke för att gå vidare till nästa. Jag ska göra så här. För att gå vidare till nästa program. Jag ska säga också att den här kommer få en variant på teckenspråk. Man skriver om manus lite grann och sen så gör man explainers. Men man kommer använda sig av klipp ur det här, hur vet vi det vi vet? Och göra en egen variant. Och det här är premiär i mars. Sen kommer högstadiesatsningen som heter Finn fem fel. Precis samma idé med att vi bäddar in bilder från SVT-serien i en ny ram som då passar utifrån högstadiet. Och här har vi då självklart plockat det som står med i kursplanen för högstadiet, vilket gör att vi tar avstamp i 1850-talets historieskrivning och framåt. För det är det som ingår i just högstadiet. Så att det är från industrialismen och framåt. Och här har man valt lite gamification som också har lite med historiebruk att göra. För att här ska eleverna titta på bilder och se vad som kan vara stämma och inte, för att vissa bilder är manipulerade. Och då kan det ibland på ytan verka som att det är ganska lätta grejer som de ser på en gång. Och det kan det vara. Men förklaringen kan vara klurigare än vad man först tror och innebära mycket mer information än vad man först visste. Och den här serien riktar sig då, det är fem avsnitt som alla är 15 minuter långa. Och det är Sveriges historia från 1850-talet ungefär. Och här står det också att lärarhandledning kommer finnas. Till de andra kommer det nästan 100% finnas lärarhandledning också. Men jag vågar inte skriva ut det, för det är inte 100% säkert än. Men till den här kommer det bli, för att den kommer jag vara ansvarig för att ta fram.
Så det vet jag att den kommer bli av. Och nu vill ni ju se lite av det här också, eller hur? Så då måste jag sluta dela för att kunna gå in på nätet igen och dela. Nu ska ni få se början på det här nya Finn 5 fel för högstadiet. Finn 5 fel. Spelet om Sveriges historia. Fem gånger under spelet kommer det smyga sig in fel i fotografier. Ditt jobb är att hitta dem. Yes. Den här banan handlar om industrialiseringen. Uppdrag 1. Mellan 1850 och 1950 förändrades Sverige väldigt mycket. Man gick från att vara ett bondesamhälle där de flesta levde på landsbygden och odlade och hade djur, till ett industrisamhälle där de flesta levde i städer och tillverkade varor i fabriker. Den här förändringen kallas industrialiseringen. Så varför startades det en massa fabriker i Sverige i mitten av 1800-talet? Jo, delvis för att smarta människor lyckades förbättra en gammal maskin så att den revolutionerade sättet att arbeta. Gör dig redo. Här ser du maskinen, men i ena bilden är det något som inte stämmer. Finn fel nummer 1. Slutfört. Du fann fel nummer 1. Några elsladdar fanns inte i Sverige 1850. Maskinen som gjorde succé i mitten av 1800-talet drevs av ånga. Den första ångmaskinen uppfanns redan 1712, men... Ja, jag stoppar där så länge. Så som ni såg, så här har vi inte fått bilderna från SVT än. Vilket gör att vi var tvungna att ha en stillbild där. Och producenten ville att jag verkligen skulle trycka på att vi förstås kommer ha liksom bilder där. Men det förstår jag att ni förstår. Då så. Och den här serien kommer få en egen serie för teckenspråk. Som kommer heta Sveriges historia för högstadiet. Tydlig och bra rubrik. Nu ska vi se. Och den kommer utgå ifrån samma det här med bilder som man ska gissa vilken som, vad det finns för fel i ena bilden. Men här kommer man skriva ett annat manus som har mer fokus på att förklara begrepp och förklara liksom helheten. Och även här kommer det finnas lärarhandledning. Men de här programmen, Finn 5 fel och Sveriges historia för högstadiet, de kommer vi inte kunna ha premiär för förrän i februari. För vi får inte visa bilderna från SVT-serien förrän de har sänds på SVT. Vi kan liksom inte förhandsvisa dem, utan de måste först få gå på SVT. Så det är därför som vi är liksom beroende av att de har hunnit sändas där först. Ja, men vi har ju mer, det här är de sakerna som är liksom direkt kopplade till historien om Sverige. Men sen har vi ju många, många fler historieprogram. Och här är några till exempel. Dels har Vilken historia precis haft premiär, mellanstadieserie, som handlar om fyra epoker i svensk historia. Vasatiden, stormaktstiden, frihetstiden och gustavianska tiden. Ett drama, 8 avsnitt. Och fokus är då kanske en emancipatorisk historiesyn, skulle man kunna skriva, säga att det är mer om hur människor bodde, levde, åt, arbetade. Inte bara om kungalängder och krig. Och den här serien tänkte jag också att jag skulle bara visa en kort snutt ur. Och den ligger på UR Play. Så att den kan ni gå in och titta på själva sen. Den här programserien innehåller bilder som kan vara läskiga. Vilken historia!
Vasatiden! Hur står det till? Ja, jag måste tyvärr säga att morgonens urin visar att ni lider av en åkomma i levern. Nej, det kan inte stämma. Jag ska ju gifta mig idag. Jag kan inte vara sjuk. Tyvärr är färgen lite åt brunare hållet. Det är inte bra. Om jag ska vara helt ärlig så var smaken lite för söt. För söt. Det kan vara diabetes. Nej, det var det fräckaste. Får jag smaka? Nej, den tillhör vetenskapen nu. Det vet väl jag om någon om hur mitt urin smakar. Men det är min flaska. Jag vill dricka mitt urin. Bryt, bryt! Stopp! Va? Nej, va? Är det kiss i flaskan? Ja, men... Nej, det är bara... Det är bara äppelmust. Visst är det bara äppelmust? I flaskan. Mamma. Vi har ju pratat om det här. Vi ska göra en film som är så lik som möjligt som det var på Vasatiden. Jo, men kiss. Ja, i rikare hem så hade man en läkare som kontrollerade ens kiss regelbundet. En urinskådare. En urinskådare? Japp. Som en fågelskådare fast med kiss då? Ja, beroende på färgen på kisset så kunde man se om man var sjuk. Var det rosa? Ja, då var det njurarna. Var det grönt? Ja, då var slutet nära trodde man. Coolt va? Nej, vi skippar kisset och så tar vi en febertermometer istället. Fanns inte. Fanns inte? Ja, då tar vi en huvudvärkstablett. Fanns inte. Vad fanns då? Åderlåtning. Man kunde ta blod. Ja, vi låter åderlåtning vara det sista ordet där helt enkelt. Och den där kan ni gå in och titta på UR Play. Så gör det. Otroligt rolig och bra serie. Det var den. Och den här kommer också bli teckenspråkstolkad, men vara i samma version då, fast tolkad på teckenspråk. Och syntolkad gör vi ofta också. Och självklart kommer de alltid vara textade. Vi textar ju i princip alla våra program. Så här har vi några tips till som jag bara vill slänga med så här på slutet på andra program som vi har om historia. Det här är 4 program som är jättespännande och fina för mellanstadiet. Ni kommer ju kunna få den här PowerPointen sen så att ni kan komma ihåg de här programtipsen som jag vill dela med mig av. Sen har jag också några programtips för högstadiet som jag vill dela med mig av förutom Finn 5 fel. Och då vill jag bland annat säga, Plugga historia hade vi premiär för några veckor sedan. Och det är 15 minuters program om varje epok som tas upp i kursplanen för historia för högstadiet. Så där rakt upp och ner berättar på ett bra högstadietilltal. Så den vill jag slå ett slag för. Den har blivit väldigt populär bland lärare i Sverige. En annan sida av historien försöker ta upp liksom de sakerna som inte står i historieboken. Till exempel så handlar det om första världskrigets avsnitt. Handlar om de soldater från kolonierna som tvingades att strida för sina kolonialmakter. Det är ju någonting som kanske inte tas med i historieböckerna. Men som kan vara ett väldigt spännande och viktigt perspektiv. För att när man skriver historia så väljs ju saker bort. För vi kan inte berätta allt. Sen Jag, vad du är en jättefin dramatisering. Och Kunskapsverket historia. Det är en otroligt spännande radioserie om olika viktiga personer under olika epoker i historien. Och det var det jag tänkte säga. Ni får jättegärna mejla mig om ni har önskemål, frågor, tips eller vad det än är. kristina.friborg@ur.se. Jag blir jätteglad för alla mejl jag får. Det var det jag tänkte säga. Så nu slutar jag dela.